Välkommen till Plugget för Plugget Online. Det är procent som gäller. Jag tänkte att vi kikar lite grann på hur man beräknar en procentuell förändring. Alltså någonting ökar eller minskar och hur många procent det ökar eller minskar med. Som exempel här så tänkte jag att man kan kika på exempelvis att man går och köper ett par schyssta jeans. Som kanske kostar ganska mycket, exempelvis 999 kronor i ordinarie pris. Och så är det så här att man har sån tur att de har rea. Och då kan det se ut så här att de har ett passapåpris, ett reapris på 699 kronor. Och så funderar man lite grann, undrar hur många procent som det här priset har sjunkit nu? Då finns det liksom en liten ramsa eller en liten, ska man säga, formel som alltid fungerar när det gäller en ökning eller en minskning i procent. Och då tänker jag så här, att jag tar alltså själva förändringen, själva ändringen, delat med det var från början, med det ursprungliga. Ursprungliga. Alltså, hur mycket har det ökat eller minskat i det här fallet i kronor? Och så sen ska jag dela med det var från början. Då kikar vi. Det, alltså, det kostade 999 kronor först och sjönk till 699 kronor. Det är alltså en förändring på 300 kronor, eller hur? Så då blir det alltså ändringen 300 kronor delat med det ursprungliga. Och det ursprungliga var ju det här ordinarie priset då, 999 kronor. Om ni slår det på mina räknare så kommer ni få ungefär 0,30. Det blir några fler decimaler också, men om man avrundar så blir det 0,30. Och det där är ju samma sak som 30%. Nu kan man ju fråga sig så här. Om den här killen som säljer jeans nu, den här affären som säljer jeans, ångrar sig och vill höja priset igen från 699 upp till 999. Blir det också då en 30% i höjning eller? Det kan man ju tycka vore självklart att det var 30%, men det är inte. För om vi tänker på tanken att det kostar 699 reapris och man höjer till 999 igen, det är fortfarande en 300 kroners förändring. Men det ursprungliga i det här fallet blir 699 kronor. Så jag kommer att dividera med någonting helt annat. Och det där, om man dividerar, blir ungefär 0,43 om man slår på miniräknaren. Och det är ju i sin tur 43%. Så att även om det låter konstigt så är det som så att om vi nu sänker från 999 till 699, då är det en sänkning på 30%. Men om vi höjer från 699 upp till 999, mycket 9 här, så är det en höjning med 43%. Knepigt, va?